Det blev stor uppståndelse när skådespelaren bakom karaktären William i serien Skam dök upp på Stureplan i Stockholm. Fans köade för att få ta en bild med den populära skådespelaren som lämnade efter bara cirka 20 minuter. Ja, ungdomsserien Skam har verkligen tagit Sverige med storm. Det märktes inte minst när skådespelaren Thomas Hayes, som spelar William, anlände till restaurangen Taverna Brillo i Stockholm på lördagskvällen. Fansen började omedelbart flockas kring skådespelaren, som fick ställa upp på många bilder i baren. Thomas Hayes är i Stockholm för att gästa en filmvisning och en middag som anordnas av systrarna Hanna Widell och Amanda Schulman.